Hej och välkomna till Shoot och Eat. Och Gear Up Wednesday. Det vet ni. Ja. Idag tänkte vi visa den här mycket potentiella kniven. Det är då svensk kvalitet, Eka Sweden. Eka Swingblade. Det är en kombinerad kniv och buköppnare. Den kom från början i en version som André har här. Ser ju väldigt snarlik ut. Men det har gjort några förbättringar på den nyare modellen som det är den här. Och det som är gjort är att det har ett annat tumhållare kan man väl säga. Tumgrepp. Och att det är en litet hål här för en rem eller dylikt som jag och André anser mest är i vägen. Ja. Det är väl det, skillnaden på själva kniven. Sen bladet, så har vi lite annan slipning. Lite annan slipning på bladet. Den är lite man ska säga grundare äggen på den här än vad den är på den äldre modellen. Det är lite flackare. Mm. Sen till saken, det är jävligt bra stål i den och den är hyfsat vass då den är ny. Den, Sandvik 12C27, ja. Så det är svenskt stål, en svensk kvalitetsprodukt. Ja. Men jag väljer alltid att slipa om mina knivar. Så man, ja, man kanske, det syns kanske inte så jätteväl. Men för att få en flackare ägg på den, för då får du den skarpare. Dock så blir jag slöare fort. Eller fortare. Mm. Men samtidigt så gillar jag ju att slipa knivar. Och för mig är det inga konstigheter. Mm. En grej som jag tycker är bättre på den gamla kniven är greppet faktiskt. Det känns mer gediget. Det är lite bredare. Ja, jag tycker den ligger skönare i handen här faktiskt. Det är lite kantigare, de har som bantat ner det här lite grann. Mm. En annan förbättring. Det nya fodralet, snabbklipps. Jävligt enkel att sätta fast på bältet. Det är bara att hålla den och trycka fast så sitter den där. Finns i färgerna svart, gul och orange. Så att det är bara att välja favoritfärgen. Ja. Man vill kanske köra färgkodsystem, kanske man vill göra. Eller hitta igen den om man håller på att ta ur älgen, om man lägger ifrån den. Kan bli svårt med en sån här. Ja. Men hittills har jag lyckats ganska bra. Ja, det gäller ju att veta vart man lägger den. Ja, det är ju det. En nackdel, fortfarande nackdel, med även det nya fodralet, är den här låsflärpen. Han i min värld sitter på fel sida. Så du drar upp kniven här. Så är det att se till att den här är vikt ifrån. Annars så har du ingen kvar. Och den här kniven sitter inte jättebra om man inte låser den. Precis. Men att tänka på att ska man gå kniv med, eller ska man gå i skogen och jaga och dessutom kanske behöva en kniv till andra saker än att ta ur djur eller flå, så är inte den här kniven bra till något annat egentligen. Eftersom det är en swingblade så har den ju en spärrmekanism här. Och jag har hört att det är någon som har huggit lite ved och sånt. Så att den här spärren slits ut. Då blir det så här. Kniven funkar ändå. Jag tror inte att det är någon större risk. Nej, det krävs ju lite grann. Men det är jävligt irriterande att man inte ska måste trycka in spärren för att bryta den. Fördelen är att den far ju ingenstans i och med att du håller ju runt bladet då du tar ur den. Eller vad du då gör. Så den kan ju aldrig fara någonstans. Men det är jävligt irriterande. En annan grym
fördel tycker jag, det är att man kan köra hela kittet i diskmaskin. Jag brukar göra så här, ta besticklådan och så fäller jag upp så där, trycker ner handtaget i besticklådan och fodralet också upp och ner, och så diskas den så den är klart. Så kan man dra på en liten gnutta typ rapsolja eller någonting på låsmekanismen bara sen. Otroligt smutt när man har varit ute en lång dag och det sista man vill göra så är att ställa sig och diska när man har typ ett ton med andra grejer att fixa. Yes, så bra kniv till rätt ändamål. Ja. Priset vet jag nog faktiskt inte, för jag fick mindre fyllde år. Men jag tror den ligger runt 600 kronor kanske. Jag har sett allt mellan typ 250 på specialpris upp till typ 800. Ja. Så att det är ju värt att jaga runt efter ett bra pris. Men oavsett så är det en jävligt bra kniv. Ja, jävligt bra kniv för ändamålet. Mm. Helt bra. Ja. Tack för oss. Hoppas ni uppskattade en liten knivfilm så här på en onsdag. Ja. Ha det, så hörs vi.